Efter AIKs krissäsong så har ju mycket allvarliga hot riktats mot de ansvariga klubben, och till följd av detta så har nu vd Sanny Åslund valt att ta en timeout. Men hoten kvarstår och styrelsen är skakad. Det var natten till torsdagen som huliganer vandaliserade Sanny Åslunds villa utanför Stockholm. Avgå Sanny stod sprayat på husväggen och framför entrén låg ett träkors. Det är tuffa tider för AIKs vd. Hela föreningen mår dåligt. Det var en oerhört tung dag igår, både för alla som jobbar i föreningen och spelare och ledare. Men allt det vill vi lägga oss bakom nu och lägga all fokus och kraft och energi på de två tuffa bortamatcher vi har nästa vecka. Åslund själv har dragit sig tillbaka från jobbet och pustar ut tillsammans med sin familj. Timeout hävdar de flesta. Semester i 2 veckor, menar föreningen. Jag läste i tidningen i morse att Sanny tar en timeout. Så är det inte. Han skulle bara, det var ju planerat att han skulle ta den här semestern. Och då bestämdes det att han inte skulle avbryta semestern på grund av det här. Så han behöver verkligen det. På den ökända och våldsamma supporterfalangen Firmans hemsida Sverigescenen riktas idag ett tydligt budskap till Sanny Åslund. Att fly från sitt ansvar duger inte. Avgå istället och gör det nu. Jag menar, för mig är det helt givet att det är inte den här typen av företeelser som ska styra hur man driver en idrottsklubb eller hur man driver ett företag. Så att ge efter för sådana här... Absolut inte.